heter Anneli och jobbar på Lantmäteriet. Och idag är vi på Göteborgs universitet för att träffa juriststudenter. Och med mig har jag min kollega Annika. Vad brukar juristerna ställa för frågor när de kommer till våran monter? De undrar vad vi gör på Lantmäteriet. Okej, och känner de till oss som tidigare? Det är lite varierande. En del har hört talas om Lantmäteriet, men jag har inte riktigt klart för sig vad det är vi håller på med där. Så ja. Då berättar vi det. Ja. Och är de nyfikna? Ja, hittills har det varit några nyfikna. Ja. Så är ni i Göteborg och vill prata med Lantmäteriet, kom gärna förbi. Tack.